2004 haft hand om en rockorkester som lider av psykisk ohälsa. Det är pojkarna kallas för Solstadbandet. Någonting som jag drev inom Karlstad kommun en gång. Men som sagt, fritid ska man inte ha när man är sjuk. Så att idag får vi kämpa på alldeles själva. Här är en låt som heter Här är en sång till dig som vi skrev i den gruppen. Yeah.